Kim, du har meddelat ett beslut om din landslagsframtid. Berätta. Ja, nej, jag har precis meddelat att det här är sista resan med gänget. Utan, efter EM så tackar jag för mig. Så att, det känns som ett bra beslut. Det känns väldigt, väldigt bra att få avsluta en lång landslagskarriär med ett stort mästerskap. Och det känns bra att ha sagt det här innan också. Så att, då vet man vad som gäller. Alla vet vad skapet är, eller liksom, vad som gäller. Och så känns det som att man kan njuta av det här på allra bästa sätt. Var det ett svårt beslut att fatta? Jo, det är klart att det är. Det är ett av de största besluten jag har tagit i min fotbollskarriär. Så att det är klart att det är. Men det har på något sätt växt fram här under våren. Och så jag känner mig väldigt, väldigt trygg i det. När bestämde du dig? Påverkas det av att andra slutar också? Nej. När bestämde du dig? Nej, men på vägen hit tänkte jag säga nej. Det var väl så att jag tänkte igenom det en sista gång på vägen hit, men det beslutet är väl taget här för... Ja, men det har växt fram så där, det är så att säga exakt när man har tagit det. Men det känns... känner också att ska man fortsätta så handlar det ju inte om att spela några fler matcher, utan då ska man orka hålla i det över nästa mästerskap och sådär. Och det är långt till dess, och det tar mycket tid och kraft och sådär. Så det är också man... Jag fick i och med att vi gick till EM här nu, så fick man en möjlighet att avsluta med ett mästerskap också. Det känns väldigt positivt. Det är ju tråkigt liksom om man hade fått avsluta med ett playoff-förlust, kan man säga. Ni är ett par stycken som har meddelat att ni slutar. Hur ser du på landslagets framtid efter er? Nej, men det ser ljus ut, tycker jag. Det är ju många unga spelare som är på väg framåt sina karriärer och gör det bra. Så att återväxten känns ju väldigt bra i svensk fotboll. Jag menar, ungdomslandslagen och så har ju väldigt bra resultat där, så att bra fotbollsspelare finns det gott om. Du beskriver ett landslagsfotboll som någonting väldigt kul ganska nyligen. Känns det ledsamt att behöva ta det här beslutet? Nej, det kan jag inte säga, utan jag tycker det är superkul. Jag tycker det är superkul nu också. Men allting har sin tid lite, och nu kändes det som att det var dags att lämna över stafettpinnen till andra och så. Det är väl också det. Just situationen med EM och sådär, och det kommer en ny förbundskapten och sådär, då kan det vara läge att starta om det lite. Har du pratat med Jan Andersson om det? Nej. Just att du i går, så jag frågade dig, så pratade du mycket om att du hade inte bestämt sig för Isak. Vad är det som har skiftat sedan i mars till nu? Nej, men jag var kanske inte heller redo att säga det då heller, utan det har väl, man ville tänka över det ett par gånger sådär. Egentligen är det inget som har förändrats, kan jag inte säga. Men nu kändes det känns bra att säga det nu också, så slipper man liksom spekulera om det i framtiden, utan nu vet alla vad som gäller. Så, och jag tror också för mig själv, det är ju så stora beslut i livet, så det är ju ganska befriande när de väl är tagna och sådär, så att det känns... Det känns härligt att gå ut och träna nu och få förbereda sig på bästa sätt inför det som komma skall. Bästa minnet hittills? Ja, träningen som vi ska ha nu, tänkte jag säga. Nej, det är svårt. Jag har gjort det här ganska länge. Va? Så det är ju så otroligt mycket fina minnen och sämre minnen. Vunna matcher, förlorade matcher och sådär. Så men det är väl just också. Man har ju stått i tunneln och vetat att man ska spela för sitt land. Just den känslan är väldigt speciellt. Jag tror att det är... När man slutar spela fotboll, så tror jag det är mycket det man kommer sakna. Det där adrenalinet, man känner att nu har vi liksom förberett oss och gjort allt vi kan. Om man står där uppumpat i 1000 liksom och så ska gå ut, det kommer man kanske inte uppleva så ofta. Och göra det för sitt land, det är ju speciellt. Så att det är väl det som är i så fall man kommer sakna. Men det är ju så, allting kommer ju till sitt slut också. Så att det känns som läget är rätt nu. Hur tänker du kring klubblaget då? Två år? Två år kvar. Ja, nej, det ändrar ingenting sådär. Det är ju... Ja, det ska jag göra. Jag ska inte sluta spela fotboll. Kan det till och med vara så att om man slutar med landslaget att man faktiskt förlänger sin karriär? Det är inte omöjligt. Det är klart, det tar ju mycket tid, och vi spelar en del extra matcher. Det är mycket extra resor, och man får men mindre semester, mindre tid att återhämta sig och sådär. Man blir inte yngre, och det är ju det. Skillnaden ligger mycket i liksom, tiden det tar att återhämta sig. Så att, det är inte omöjligt. Sen har det blivit så eller inte, det får framtiden utvisa. Hur reagerar du på uppgiften om att Zlatan ska sluta i landslaget efter EM? Nej, inte alls. Jag har redan slutat då. Så att Nej, men det är väl klart att den diskussionen lär väl komma. Men det påverkar mig, inte mig och inte gruppen överhuvudtaget inför det här EM:et. Om du och han och Andreas Isaksson slutar, så
försvinner plötsligt 360 landskampers erfarenhet härifrån. Hur ska ni överföra dem till den här yngre generationen som är kvar nu? Det är många andra som har gjort många landskamper också, så att det där liksom, det är cykler där, och men då kommer några andra som kommer ta över och få chansen att spela och skaffa den erfarenheten, så att det är ju inget vi kan göra någonting åt det, utan det blir som det blir. Du och Isaksson har hållit ihop länge, känns det vemodigt nu med sista resan eller? Nej, snarare tvärtom. Det känns rätt härligt liksom att vi ska försöka ha så kul vi kan och vara så väl förberedda inför matcherna som kommer och göra det absolut bästa vi kan, så att nej, det känns mer inspirerande. Jag tänker med konsumkompisar också, man kan ses lite ofta. Nej, det lär vi inte göra, men då har vi mer tid över. Ses. Vi kan göra det vi vill. Istället för att hänga på hotellrum. Exakt. Hur tror du det påverkar när man går ut i match för EM när man vet att liksom det här ska bli min avslut? Jag vet inte. Jag har aldrig upplevt det. Men jag tänker väl att det, i och med att beslutet i mitt huvud redan är taget, så känns det som att det känns det fair och liksom att tala om det för alla andra. Och jag tror att det är rätt befriande liksom att man känner att gå ut och gör så bra du kan liksom. Men alltså, trycket på oss kommer ju vara enormt ändå, va? Så att det här känns som en liten del bara. Vad minns du av första landskampen? Minns du den ens? Ja, att Tommy Grönlund tunnlar mig. Fotbollsmässigt, Kim, ni hade en lite tyngre period här i slutet med Grasshoppers. Har ni vänt den perioden med att ni klarar Europa League fast i slutet, eller vad kände du? Jo, det är klart att vi hade inga bra resultat på slutet. Vi spelade faktiskt ganska bra, men vi kunde inte göra mål. Så till slut gjorde Basel självmål. Så att vi fick 3 poäng där. Så att, just det är klart att det är en skön känsla att komma med en seger. Och jag menar, i Schweiz så vinna mot Basel borta är ju liksom det svåraste som finns. Så att, det är klart att det blev skönt liksom, och när vi åkte hem och tog bussen hem, att vi hade en positiv känsla i gruppen och vi hade en liksom, trevlig avslutning på säsongen. Så att, nej, det är ganska viktigt ändå att man avslutar med något positivt. Och för din egen del, formmässigt? Nej, det känns bra. Det har funkat bra hela året och spelat hela tiden. Så att, nej, jag känner mig gott slag. Så hur ser du på chanserna i EM? Du har varit med om många mästerskap tidigare. Vad är känslan den här gången? Alltså, vi är ju en tuff grupp. Samtidigt så är det EM liksom, och där ska det vara tuffa matcher. Lite annorlunda i att vi kan gå vidare som trea. Det öppnar ju vissa möjligheter. Men nej, jag känner att vi är gott slag. Och så får vi se hur långt det kan ta oss. Men vi måste börja och ta oss vidare från gruppspelet såklart. Du fick möta en yngre svensk i Basel på mittfältet. Vad tycker du om Fransson? Jätteduktig, väldigt, väldigt mogen, kompetent spelare som har haft en väldigt bra utväxling här under våren. Spelat väldigt bra. Basel är ju klart bästa laget i ligan, så han är ju med och styr i spelet, och de har ju boll väldigt mycket. Väldigt duktig spelare, jag har aldrig sett han spela innan, och väldigt positiv överraskning, så att, hoppas det bara fortsätter så. Kim, vad känner du kring den resan i de olika landslagen som du och Zlatan faktiskt har gjort tillsammans genom alla år? Vad känner du kring det? Jag känner en viss stolthet att man har spelat med i princip i den största landslagsspelare vi har haft genom alla tider, har jag liksom följt med genom hela karriären. Så att, det känns ju som det är mest glädje att man har fått ta del av det och varit en del av hans karriär och sådär. Det kommer alltid liksom ha med sig. Minns du första gången ni två möttes i landslagssammanhang, du och Zlatan? Ni spelade tillsammans? Det måste vara det. Jag tror det var något pojklandslag eller sådär. Så det var länge sedan. Jag tappade. Så långt minns jag inte riktigt. Okej? Tack så mycket. Ha det bra.